Hur ska du ha det? Vad var det du gör? Va? Det är jag igen. Nej, vad som var det? Du körde mig. Låt mig kråka. Så är jag. Wow! Det är hårt slakan. Men jag behöver skruvar i det. Det är bara olika skruvar. Men... Kör du med mig? Jag vill inte köra. Ja, men det är superfart. Men mycket bättre då. Ta av bryt och börja om. Ja, det finns så knivfint. Ja, det till det. Mega writer. Det här kan vara där. Vad såg du? Det är som en dragspel då. Nu har det här superfart. Vad fan! Så är det här skiten nu. Du har inte varit med. Nej, jag vill inte göra det. Andra raden blir ju bra på att prova. Nu är det två första som du strulat på. Du ska avbryta, ta ett draft. Men så får du vara det. Men det blir snyggt i alla fall. Men jag har ju fan illa. Vad är det? Jag är inte antagligen. Den är enda.